Det svenska riket hade nu möjlighet att utöka sina landområden och till och med krossa danskarna för gott. Gud skulle skänka oss en ärofylld seger. Jeg, Christian, konge af Guds nåde, skulle tage Skåneland tilbage en gang for alle. Vi i lägret befann oss en bit bort från själva slaget och jag minns att det tärde på mig att inte veta vad som skedde. Mit navn er løjtnant Frederik Krag, og jeg var her om morgenen den 4. december 1676, da helvede brød løs. Mitt namn är Kana Jönsdotter och jag var bara en ung flicka när kriget tvingade mig att fly. Hvordan vil Danmarks og Sveriges sønner mindes slaget ved Lund? Vil de mindes dette slag som et mord eller som et feltslag?